Nu ska vi se då. Då tror jag att vi är live och redo att köra. Hej på er! Välkommen, jag ser att det har kommit in några. Ska försöka att se. Där ser jag lite kommentarer. Ja, nu måste ni tala om det är ljud och funkar. Jag trixar och byter lite grejer och trodde att min kabel hade gett upp och så vidare. Mm. Så nu har jag bytt plats för att ha bra mikrofon och så vidare. Så halli hallå! Åsa, Elin, Marianne, Eva, Camilla, Pernilla, Anna. Hej på er. Ett helt gäng har trillat in, ser jag. Och jag tror att jag har koll på kommentarer från båda håll. Jag körde ut den på, även på YouTube. Så nu, jag har datorn så att nu ser jag kommentarer från båda ställena. Om det är så då. Funkar bra, säger ni. Ja, då antar jag att ni hör mig också då. Så det var bra. Hoppas att det funkar med ljudet. Lucia idag. Tredje advent. Vi ska köra våran tredje tagg. Fast det är inte riktigt sant. För vi, eller jag, körde ju faktiskt. Ja, jag vet inte, jag kommer inte ihåg hur många det har varit det. 3, 6, det har varit 9 tags förra gången. Och så gjorde jag klart 3 till efteråt. Så att, det har varit en bunt. Men vi ska köra en till idag och jag har förberett den här. Så det får bli pepparkakskillen och lite lussebullar och pepparkakor dagen till ära. När det är lite lucifia då. Så hej på er och välkommen in. Jag hoppas att det inte är mitt i mat och lucifika utan kanske lyckas träffa lite mitt emellan. Och innan det blir lite live på andra håll också. Jag såg att det var fler. Anna ska köra live på Sili ikväll. Jag vet inte riktigt vad hon ska köra för spännande. Så får vi se om jag ska sätta mig där och länka åt henne. Så jag ska köra det här då. Och sen blir det in och äta lite mat. Och så ska jag på till en då, kanske. Så ska vi rocka lite mer. Mm. Men vad säger ni? Ska vi köra igång med den här pepparkakskillen då? Och jag tror, idag tänkte jag att jag skulle måla med Copix förresten. Eftersom första gången så målade jag med, eller färglade med Spectrum Noir Illustrator. Då körde jag bara dem. Förra gången körde jag med akvarellfärger. Så tänkte jag, men nu kör jag bara med Copic. Så får det bli idag. Så välkommen in allihopa på tredje advent. Och lussefika här nu då. Vi ska se, vi ska skriva här. Och jag hade en superdålig penna, ser jag. Oj. Yay, det är sånt här man avskyr blyertspennor för. Men okej, okay. Jag hoppas att ni ser vad det står. Och jag ska försöka att zooma in utan att göra er alldeles yrskallade. Någonting sånt där. Så syns han ganska bra kanske. Tror jag. Lite ut kanske så han får. Nu ska vi se om jag hittar på knapparna igen. Så. Åtminstone får plats i bild tänker jag. Så där då. Och så ska vi se om mina pennor håller. De var lite halvtorra sist jag målade. Men tänkte jag får fylla på dem sen. Så hej på er. Välkommen in. Vad bra att det syns och hörs bra. Perfekt. Ja men då så. Då tror jag att vi kan rocka igång det här. Så jag börjar som vanligt då. Just det här glömde jag ju. Den där ska vi köra. Så. Jag slapp ju det sista gången, eller förra gången när jag målade med akvarellfärger. Det är inte så praktiskt att visa dem då. Nu ser jag en nackdel med att sitta här då. Men jag fick liksom hela kameran i nyllet om jag ska försöka att sitta nära. Men. Mm. Målning på armlängds avstånd får det bli. Och jag hoppas att ni hör mig fast jag sitter lite grann här borta och pratar. Hoppas det kan funka. Och så hoppas jag att anslutningen inte är allt för himla seg. Jag vet att det har varit lite hejsing-vajsing hos oss emellanåt. Jag hoppas att den håller sig fast. Är det så att det blir svart här så häng kvar bara så ska jag se om det liksom kör igång igen. Och skiter det sig riktigt illa så startar jag väl en ny. Då kör jag igång telefonen istället. Oj, och kör på 4G eller någonting.
Jag hoppas att det håller. Det är ju inte på liv och död det här i alla fall. Så att... Vi ska väl se att ni får se klart på något vis, tänker jag. Men det var kul att se ett sånt gäng inne på. Lite lussemys här nu då. Så jag hoppas att ni har haft lite lussemys. En sån här konstig lusse. Vad heter det? Lucia heter det. Jag tror inte att jag har sett en enda Lucia idag. Jag hade en ambition att jag skulle försöka titta på TV, men det har jag inte gjort. Det kanske kommer någon ikväll. Ett tips till Anna kanske var att lussa. Lussa lite på sin live. Nej då. Jag ska inte heller lussa på min live, så att jag lovar. Som sagt, min kollega har varit och hårat av sig lite grann här. Och innan jag startade så klev hon raskt med halvleriga tassar över mitt papper. Inte jätteförtjust i henne just då. Ja, vad bra. Lite sällskap i julkortspysslet där för Linda. Mm. Jag har också ett gäng som jag behöver göra klart. Så att det får bli lite mer julkort de närmsta dagarna, tror jag bestämt. Ja, jag ser, jag antar att ni kanske inte ser det, men jag ser det att det är lite kladdigt. Och det beror på att mina pennor börjar bli lite torra. Så jag kanske skulle ha fyllt dem i alla fall. Medskälpare. Ja, precis. Medskälparkollegor. Det är väl ungefär vad de duger till. Just nu ligger hon och sover i en kartong här, för jag har tagit hennes plats. Ja, ni hör ju att det gnisslar lite grann kanske. Jag vet inte om det ljudet går emellan, men också ett ganska säkert tecken på att pennorna börjar bli lite torra. Jag tror att jag har målat ganska mycket motiv det sista. Jag ser att det tickar på med kommentarer. Jag ska strax lyfta på huvudet och kika vad ni skriver för någonting. Lite svårt att lyfta på huvudet när jag färglägger precis. Men så där tror jag att vi har fått med alla hudfärger. Nu ska vi se då. Mm, Therese gör också julkort. Härligt. Ja, så kan det vara att de är lite avis. Ja, fast de fick ju sitt förra gången, tänkte jag. Så att, nu vart det de här. Och så ska vi ta fram lilla suddpennan här och klabba tillbaka lite färg. Nej, det brukar jag kanske inte. Sen har jag ju klabbat lite granna med bakgrunden här. Men det är hemmagjort. Så det får vara som det är. Nu ska vi se då. Jag tror jag tar mina vanliga mörka hårfärger. Bara för enkelhetens skull. Så. Åsa undrar vad man ska köpa på för, eller var man kan köpa påfyllnad till Illustrator. Jag vet att Sili har planer på att ta hem. I övrigt så vet jag faktiskt ingen som har hemma. Så att, ja precis, Anna skriver samma. Att det, jag vet att Sissi har planer på att ta hem det. Och hur långt hon har kommit med det vet jag faktiskt inte. Men mejla dem och kolla läget, tänker jag. Det var inte precis där jag skulle färglägga. Det var håret jag skulle färglägga. Ja. Så
sitter och pratar så jag inte vet vad jag gör. Men det var inte hela världen. Han ska ju bli brun han också. Så att, kanske inte riktigt fullt så brun. Men... Och sen den perfekta pepparkaksfärgen. Ja, det beror väl på hur mycket man bränner dem, tänker jag. Det finns väl många färger på pepparkaksdegen. Så någon form av brun bara. Brukar väl bli bra. Ah, tack för lite länkningarna. Dock så är det faktiskt, det är pepparkakan, den första, det är den som heter pepparkakskiller. Det här är faktiskt en äldre stämpel som jag har parat ihop med lussefikakorgen. Det är våra första pepparkakor. Men vi har ju några stycken. Ja, så där fick det bli. Nu ska vi se vad vi ska ha för pepparkaksfärger. Jag har nog... nu har jag inte med mig min färgkarta. Det här kan bli spännande. Vad ska vi ta för pepparkaksfärger då tror jag? Vi tar... Jag har ingen aning om det här blir bra eller inte. Jag kommer inte riktigt ihåg hur de ser ut. Men det märks. Vi kör så här. Vi kör så här. Ska vi se. Jag måste få lite vinkel i den här. Det svåraste är att hålla de här... glasyrränderna vita. Men med tungan rätt i mun så kanske man lyckas. Jag hoppas att det syns hyfsat. Jag vet inte hur mycket jag är i vägen. Men ja, i så fall så ber jag om ursäkt för det. Den här kameran var lite kinkigare och ställa in. Så det var inte helt lätt att få allting på plats kan jag säga. Oops. Jag tror att jag har lite kladd från någon klisterlapp här som jag har haft över och maskat honom med. Färgen satte sig lite i den. Ser man mest min hand? Ja. Vi ska se om vi kan göra någonting åt det eller inte. Det blir så när man håller på. Det är inte så himla lätt att få allting på plats när man sitter så här. Kan jag meddela. Men ni kan få åka lite karusell så ska vi se om vi kan lyckas med det här. Sen är det inte så lätt när man sitter med kameran mitt i nyllet heller och ska försöka krypa under den. Så att
Det blir som det blir ibland. Nu ska vi se då. Oj, du. Hur de klarar man sig med startpaketet med Illustrator? Jag har massa Pro Markers. Om de går att kombinera. Jajamensan. De går att kombinera. Det är inga problem. Det är, båda två är ju alkoholbaserade pennor. Men det är ju inte samma typ av spets på dem. Så att det blir inte riktigt samma teknik när man färglägger. Men alkoholbaserade pennor går alltid att kombinera med andra sådana pennor. Det är inga problem. Så jag hoppas att det var svar på den. Så ska jag strax lyfta på huvudet och läsa nästa där. Nu ska vi se. Ulrika skrev att du har köpt dina första Illustrator och planen går kurs. Vad jag använder för papper? Just nu kör jag på Color Copy. Det är vanligt, eller vanligt är det väl inte, men det är alltså sånt som finns i kontorsaffärerna. Och jag kör med 250 gram. Så det är typ av laserpapper är det. Och den tycker jag funkar med både Illustrator och med Copic. Nu ska vi se. Ska jag vrida den där lilla gubben igen? Så ni kanske slipper få en hand mitt i. Men, Oj. Min penna är lite kladdig, känner jag. Och så har jag säkert då, glömt att visa er vilken färg jag använder. Men det, nu är det ju liksom hejsan hoppsan. Den här var lite väl kladdig, känner jag. Ja. Vi rockar väl på så får vi se. Den har saknar lite färg tror jag också. Fast den är så mörk. Det ser väldigt färgigt ut. Men typiskt tecken på att den kanske behöver lite påfyllning. Den börjar bli kladdig. Ska vi se vart vi är någonstans. Tur att det inte gör så mycket när man målar utanför och ner på byxorna. För de ska också vara bruna. Det blir mycket brunt idag kan jag meddela. Och så är det. Så jag hoppas att ni inte tycker brunt är tråkigt. Ja men precis, det får du göra Ulrika. Jag har lite på bloggen till Lisas coloring classes så visade jag några olika papper. Tyvärr så är ju de flesta papperna går inte ens att få tag på här i Sverige. Så att vi har inte jättestort utbud om man säger så. Och helt enkelt, alltså är man osäker, prova dig fram. Ta ett papper och så testa och måla och se hur det blir. Men det måste ju vara lätt att blanda. Och det, man märker det ganska snabbt. Är det inte det så då föreslår jag att man byter papper. För då finns det andra papper som är bättre. Och det gäller väl många saker i vår hobby. Att oftast så kör vi oss bet på att vi ska göra någonting. Och så funkar det inte och så funkar det inte. Och varför funkar det inte? Och så sitter man med fel typ av papper. Så det kan faktiskt vara en sån enkel grej att testa någonting annat. Och inte tro att allting ska funka på precis det man har eller vill ha. För ibland så gör det inte det. Då får man liksom följa med strömmen med vad som funkar helt enkelt. Jag tror att det kommer bli en hel del blenderpenna här sen. Det brukar bli det på mina de här vita glasyrränderna. Precis, brunt som i choklad och choklad som är så gott. Här var i alla fall en penna som inte var allt för torr.
den gnisslar visst lite ändå. Worst case så får man ju helt enkelt gå in och måla de här glasyrränderna med en vit. Vad heter det? Kommer strax. Snacka om att tappa ord. Jag ville komma fram till. Det är akryl. Akrylfärg. Det finns ju fler märken än Posca. Och Copic har ju till och med egna små burkar med sån här vit färg. Jag misstänker att det kan vara akrylfärg eller någonting. Så man kan, och sen en liten pensel i burken som man kan pensla på. Ja, där har vi väl tröjan då med diverse bruna prickar. Nu ska vi se. Theresia skriver, jag har testat Nena. Ja, och det funkar toppen. Ja, det funkar absolut toppen. Jag och Nena är inte överens, men jag vet att jättemånga andra är det. Så att, tycker man om Nena så kör man på det. Det är lite mer poröst i ytan. Och en del som har målat med ProMarker förut eller tidigare, de brukar gilla det. För det pappret som var i ProMarker-blocken, det var lite porösare på något sätt. Så en del kan vara vana det. Och tycker att det är lättare. Jag tycker att det blir lite för mycket att det suger färg, men det är, ja, smaksak och vanesak, tror jag. Ja, precis. Vit gelirolja till glasyren. Ja, det är nog smart. Ja, jag vet inte riktigt hur man ska klara av att låta bli att måla i de där ränderna alltså. Det går om man får superkoncentrera sig. Men jag kan säga att det går inte när man sitter och målar på halvt armlängds avstånd och har en kamera i huvudet. Det är omöjligt. Och sen om vi ska bli klara med den här idag. Så ska jag inte måla så sakta som det krävs för att få vita ränder. Men jag är väl lite för slarvig. Ja, där. Jaha, det är därför det blir så. Det satt klister där också på benet. Jag vet inte hur mycket det syns igenom på kameran. Syns inte jättemycket, men jag ser för det blir ännu mer kladdigt. För så kladdigt tyckte jag inte pennan var nämligen. Men jag hade extra sån här, ja men inte postit lim, men det finns ju någon sån här limpenna som om man torkar, om den torkar så blir den ju som postit lim. Så man kan ta bort pappret efteråt, och så tog jag en sån då för att postit lappen hade ingen klisterkant när jag klippte ut den här pojken. Och så fastnade ju naturligtvis lite lim på figuren ändå fast limmet var torrt. Så därav den historien. Jag tyckte att det gjorde inte så mycket. Men jag märker ju när man färglägger på det så tar det liksom inte åt sig bläck på samma vis. Usch, vad mycket brunt det var i min glasyr. Mm. Men. Så kan det vara. Undrar om jag ska städa lite grann där. Och så tar vi strumpor och sånt så får det torka emellan. Nu ska vi se. Tog den där vägen då? Någon åt upp min penna. Ja, nu kör vi lite städning här i de bruna ränderna. Nej, i de vita ränderna. Men man skulle kunna tro att de är bruna snart. Men som sagt, vill man göra ännu lättare för sig så då tar man en vit akrylpenna eller någonting. Man kan ju ta en sån här pufffärg också så att det blir lite luddigt. Mysluddigt.
Och kom ihåg att man suddar ju inte färgen, man flyttar färgen. Det är enklare att säga att man suddar färgen, men man flyttar färgen. Den här vätskan skjuter bort färgen. Så att man skjuter tillbaka den bakom linjen helt enkelt. Så om man planerar så brukar det vara lättare. Och inte tro att man bara ska bleka den, utan man skjuter bort den dit den får vara istället. Var det hyfsat skärpa och sånt där på den här kameran är jag nyfiken att veta på. Om det funkar. Förutom att det kanske har en näve i hand eller mitt i vägen då. Men bilden, är den okej? Okay? Kan ju vara lite kul att veta då. Ja, och bra. Skärpa och ljus är bra. Sen beror ju det där lite grann på hur internet också är, såklart hur sändningen är. Skräpar sig internet så då hackar ju sändningen också och då blir det sämre bild. Ja, men vad bra. Det är många som tycker bilden är bra. Perfekt. Bra, då är vi nöjda och glada med den biten i alla fall. Sen om det är tillfälligt idag eller inte, det vet man inte när det gäller Facebook. Det visar sig. Vad säger vi? Jag tror att vi ska ta dojorna samma färg också faktiskt. Oj, sorry. Nu åkte ni på en smäll här. Det var inte meningen. Närmare än vanligt? Ja, precis. Ja, det hoppas jag, för att jag har zoomat in mycket, mycket mer. För det är en annan typ av kamera som det går att zooma på ett annat sätt med. Jag kan zooma in ännu mer också, men då ser ni ju ingenting, för då kommer jag simma ut ur bild antagligen. Men det var lite det jag hoppades på, att det skulle kunna gå och zooma, för att det kan jag göra då på kameran på ett annat vis, att det inte är så beroende på vart jag sitter. Annars hade jag fått gå till datorn och zooma. Om jag inte, nu sitter jag visserligen med datorn ändå, men man måste testa sig fram och se vad som kan funka bäst. Det är mycket med det hela det här kan jag säga. Och ju mer man håller på desto mer kan man bygga upp en hel studio. Så att det är nästan som man skulle ha inträde kan jag tala om. För det är inga gratis prylar. Och sända live med om man ska försöka få någonting vettigt i ljud och ljus. Ja, vad bra. Alla korkar kommer upp och ner. Men jag tror att ni är kapabla att se färgerna i alla fall. Jaha,
Då har vi väl lyckats få till den där lilla pepparkakkillen, tror jag. Vi ska byta bruna nu. Rättare sagt, jag ska köra lite ljusare på strumporna, tänkte jag. 23, vad har vi sen då? Vad kommer efter 23? Nej, 25 menar jag. 23 kommer sen. Och sen kommer 21. I alla fall i den här världen. Usch, vilken dålig penna. Så, syns det? Ja, jag tror det. I alla fall inom bild. Vi kör strumporna här också då. Och så ska jag lära mig att göra så här. Så det blir lite skillnad i alla fall. Det där var 20-serien. Ska vi baka pepparkakorna i någon annan då? Vi kan baka dem. Ska vi se. Där, tror jag. Så får det bli. Så är 37, 35, 33. Ja, vad säger ni? En bläckpenna kanske. Och så var det de här små hjärtarna här bakom då. Jag hoppas att jag inte lägger handen för helt nu då. Jag tar en pepparkaka i taget. Tack så jättemycket, Åsa. Brun och fin vart han. Så ska vi se om de här pepparkakorna blir goda också då. Oj, jäklar. Stånga kameran här. Inte meningen att ruska om er. Oj, det var ganska stor skillnad att måla med pennor som är lite välfyllda, märker jag. Så att nu ska verkligen fylla på mina andra pennor, känner jag. Det är betydligt lättare att få ihop färgerna om pennorna har mycket alkohol i sig. Men nu är jag där och ruskar igen.
Och det är väl det som är poängen med de här pennorna också. Att det är alkoholen som gör att färgerna flyter ihop. Och sen dunstar alkoholen och färgen blir kvar. Så fin och blandad. Så sitter ni och kämpar med torra pennor, så gör inte det. Se till att fylla på dem. Det är ett tips från coachen just nu som ska försöka efterleva sina egna råd så alldeles småningom. Inte just nu, för då blir det så tråkigt att man ska sitta och färga, eller fylla på alla pennor, men fyll på dem, säger jag bara. Det är värt det. Jag tror att jag ska gå in lite till med den mörka, bara för att få lite skillnad på den här bakersta. Pepparkakan, tänker jag. Oops. Så vi slarviga igen. Oj, vad vägen pennan är tom. Bra fråga. Men om pennorna är nere på 11 gram eller någonting, 11-12 gram, så då är det baske med inte mycket kvar i dem. Då börjar i alla fall 11. Säg 11 gram eller 10-11 gram. Då är det inget roligt att måla med dem. Så helt tom vet jag faktiskt inte. Får man nog köpa sig en tom penna och kolla. Det finns säkert. Googla. Jag tror att det finns information om det. Ganska övertygad om det. Så två små pepparkakor. Och de andra två är lussebullar. Det vet jag ju. Den här som är bakom honom skulle man ju kunna måla som en pepparkaka. Eftersom man inte ser vad det är riktigt. Men jag vet ju att det är lussebullar. Så att jag håller mig till det. Så nog med brunt just där då. Korgen ska väl vara någonting. Ska korgen vara brun tycker ni, eller ska den ha någon annan variant? Fast korgar är väl mest bruna, tänker jag. Vi får väl ta ytterligare någon brun variant på den då. Men först lite lussebullar. Ja. Jag tror att vi gör dem lite orangea. Nu ska vi se då. Grå kanske, gråbrun, björknäver. Hur ser det ut, Åsa? Svartvit typ. Grå, ja men lite gråaktig då. Det kan väl passa bra, tänker jag. Ja, precis. Varmgrå, säger Anna. Korg röd och duk grön, säger Malin. Oh, det lät väldigt färgglatt. Ska fundera på den. Nu ska vi se. Ska jag lägga från med de här så att ni ser. Gråaktig mörkare ränder björk. Ja, men precis. Ja, men lite sånt kanske. Det, ja. Vi kan prova var vi hamnar. Hamnar den där mitt i texten. Vi gör sådär då. Så. Och så ska vi se så att lussebullarna är i bild. Det blir ju liksom lite. Det blir ju inte så mycket av dem i och med att han står framför här nu då. I normala fall så ser man ju mer av de här stackars
lussebullarna. Ja, jag läste det du tänkte, så det är ingen fara, Anna. Eftersom vi pratade om grått så. Samma här, det är lite blått från bakgrunden på min lussebulle, men jag hoppas att det inte stör. Den kanske blir lite grön i överkant, vad vet jag. Så. Vart de lite gulaktiga i alla fall. Ganska saffranslika ändå, får jag väl säga. Jag tror att vi tar korg först och duk sen. Nu ska vi se då. Gråaktig, mörkare ränder. Ja, men om vi tar en lite... Ska vi se. Snyggt jag skriver, eller hur? Någonting sånt tror jag att vi kommer ha. Oj. Det där är inget bra. Den ska hänga i luften så man inte kan knacka till den. Så är det bara. Men jag har ingen sån space, tyvärr. Man får ta vad man har. Sakai Savari. Gör sådär som man inte ska göra. Oops. Så ska man inte heller göra. Dra ut färg från något annat område. Kanske blir en väldigt mörk björk. Det jag menar att man inte ska göra, det är att måla flera, många områden samtidigt. För det är mycket enklare att måla om färgen är lite blöt. Men jag tänkte att jag försöker vara lite snabb. Så brukar det gå bra. Tack Åsa! Jo, jag var inom bild. Det är ju den där lilla detaljen också. Den där kanske är tillräckligt mörk. Jag ska hålla mig till de strecken som Marie har gjort från början här nästan. Vet jag inte om man ska gå så himla mörka, mycket mörkare. Vad säger ni? Ska det vara något mörkare i det här, tro? Inte för att det vart så... Vart det inte så vitt som näver, men... Frågan är om det ska vara ännu mörkare streck. Ja, kan det bli... Vi låtsas att det blir bra då, i alla fall, tänker jag. Men då går jag ingen mörkare. Då struntar vi i sjuan. Då stoppar jag tillbaka den så jag inte tar den av misstag. Så, bort med den. Oh.
klaffs i klaffs på kameran. Jag tar några rutor i taget i alla fall. Så. Och det där var ettan. Tänk om jag skulle kunna komma ihåg och visa er också. Och så där var ränderna åt det hållet och där var de på tvären och så på höjden. Och tvären och höjden. Det gäller att hålla sig till rätt, annars så blir inte flätningen riktig. Det syns ganska tydligt faktiskt. Ups. Ja, som sagt, den är lite mörk den här. Lite lurig. Men det är väl den som ska till också för att det ska få lite näverkänsla, tänker jag. Så. Ska vi städa duken. Bra att göra direkt när man ser det. Och så är det den ljusaste igen. Bara för att softa upp de här lite grann. Så. Just det. Ljus än en gång. Vi kör på. Så. Men som sagt. Är man minsta lilla att man vill ha det. Inte alls så bråttom så. Kör bara en ruta i taget. Tusen tack, Theresia. Jag gör så gott jag kan. Och ibland gör jag inte ens det, jag håller på så här. Ibland slarvar jag, jag vet. Jag skäms för det, men ja. Det här med att ha supertålamod är nog inte riktigt min starka sida. Jag gör det för att jag tycker att det är kul. Och sen jag kan om jag vill, men det handlar väl det där med att ibland så vill jag inte vara noga. Så skulle vi ha en liten kant där också. Vi kan ta med den. Vi kan ju faktiskt göra lite av den där redan här. Så, och så ska vi se den ljusaste. Eller komma ihåg vilka rutor man är och kör på bara. Fika man. Risken är väl att man äter upp honom, hör jag på att säga. När han är pepparkaka själv. En liten bit på korgen kvar då. Sista rycket här. Vi ska se. Åh, jag skulle liksom vilja. Så där vill jag göra. Tror jag. Det märks.
Så, och det där var trean. Jag är väl mest usel på att visa de där pennorna nu med, känner jag. Jag tror att ni kan sån här tankeöverföring. Och så var det den ljusaste igen. Då skulle vi ha den där skuggan här också. Nu ska vi se, där är den. Kommer ju ändå vara där så kan jag lägga den. Köra den nu då. Det är väl snart bara skuggningen kvar. Lite duk ska vi ha bara. Så. Se. Där var den lite rak i bild, va? Jag tror faktiskt jag tänker hålla mig till en typ ish vit duk. Eller ska vi möjligtvis göra en röd kanske och få klatscha till det då? Ska jag våga mig på att göra rött? Det blir ju spännande som helst det. Så får du nästan lite som du vill, Malin, om du är kvar. Jag kommer inte ihåg, fast du sa röd korg och grön duk. Eller ska vi ha en grön duk? Vad tycker ni? Har ni några förslag? Nu när jag tittar upp och sträcker på ryggen här. Vad tror vi? Vad tror vi att vi skulle kunna ha? Nu ska vi se. Vit, röd med vita kanter, med skimmer. Nej, vad förvånad det blev. Therese, jag vill ha lite glitter. Eller grön, och så säger vit. Vi har två på vit och två på röd. Ja, då är ni, vi gör väl som vanligt, tänker jag. Och så har vi två på, tre på grön har vi. Vi har tre på grön. Det blir en grön duk. Men då får vi göra en lite julgrön, tänker jag. Och vad är det för färg då? Nu när jag har sprungit ifrån min färgkarta. Jag tänker lite skogsgrön. Ja, grön med vit kant då. Okej, så kan vi göra. Nu blir den väl kanske inte, jag vet inte riktigt vad det blir. Ja, nej, men vi tar de här för de hade jag sist. Grågrön, det blir nog inte grågrön heller. Jag vet inte vad det blir, det visar sig. Det blir så mycket som YG 67, 63, 23. Så blir det. Jag hade inte mina grågröna i närheten så bra. Det är inte så många grågröna i den här heller, må ni tro. Nu måste jag tänka. Hur vi ska fara med det här. Ja, jag börjar med det mörkaste i alla fall. Vi får se. Jag har ingen aning. Jag brukar bara måla den här vit jämt. Jag satte mig ju på pottkanten här. Men det tycker ni är väldigt skoj, förstår jag. Det där är 23an, syns det? Ja, det gjorde det nog. Eftersom den här har lite mer gult i sig än de andra två, så se till att måla över den över de andra två också. Så att det blir samma ton fast den andra är mörkare.
Så. Och så vit spetskant då. Mm. Så fick det bli. En sak ska jag justera lite grann. Och det är de där små hålen i spetsduken. Och de blir grå som att korgen lyser igenom. Så blir det ju faktiskt hål. Sen tar jag bara... Ja, och vad tar jag då? Det går inte att ha mycket färg på någonting som ska vara vitt. Ja, kram på dig Sabine. Tack så jättemycket. Ha en fin Lucia också. Jag kör en C1. Bara lite. Det är ju liksom för syns skull det här. Det är ju egentligen så blir det assint. Ta glitter bara. Ja, precis. Men då måste jag gå och hämta min penna. För jag kan säga att den har jag ju inte jag här. Lite osäker på vad jag har den. Men om ni väntar så kan jag väl hämta den. Men vi gör skuggorna först då. Så allting är klart, tänker jag. Det måste skriva fint är ju inte riktigt min avdelning heller, som ni märker. Nu ska vi se då. Kanske ska koncentrera mig också så jag vet vad jag gör. Vill man så kan man ju lägga in lite skuggor i ytterkanterna även på glasyren, om man säger, för att få den att böja sig lite grann. Fast man får vara ytterst försiktig. Nu ska vi se då. Ska jag försöka att tänka mig för. Vilket inte är så himla lätt. Hur ljus och mörk är han egentligen av de här grejerna? Jag ska nog prova med den ljusare här och se så att det inte blir för mycket. Nej Åsa, jag lever inte med en glitterpenna i bakfickan, men jag misstänker att Theresia faktiskt gör det. Jag har mina aningar. Eller jag börjar tro det i alla fall. Känns som att vi kanske måste ha den mörkare pennan ändå. Ja, men precis. Det hade jag med på känn. Therese, jag kör glitterpennor alla dagar i veckan.
ska vi se då. Kanske varit lite hårda skuggor, men ja, det får funka. Så är det bara. Så är det bara. Har jag glömt något någonstans? Mån tro. Möjligtvis lite. Den mikroskopiska saken som är ännu tunnare än någonting annat. Ja, jag har glömt skimmer. Ja, precis. Håll i hatten då så ska jag gå och hämta min glitterpenna. Den berömda. Då ska vi väl se om vi inte kan få dit någonting. Ni kan väl åtminstone ge mig pluspoäng för att jag visste vart den var någonstans. Ja, precis. Det var den jag hämtade. Min Spectrum Noir Sparkle. Clear, crystal clear. Så den hade jag. Så vi ska se då om vi kan få lite glitter på spetsen. Min sann. Måste bara testa så att den är redo och inte bara kräks glitter över hela alltihopa här. Någonting sånt. Tror jag väl. Syns det i bild? Ja, men faktiskt lite grann. Jag ska vinkla den så ska vi se om vi ser mer. Vi ska se då om det går att få glitter i bild. Ja, men lite sparkle syns det ju faktiskt, även om det är assvårt att få det här på bild. Ni får föreställa er hur läckert det glittrar. Jag ska försöka. Nu ska vi se. Där ska jag vara för att den ska bli rakt. Jag tänkte att jag skulle hålla den här. Eller vi ska göra så här då kanske. Så här. Nu så. Jag ska zooma ut lite grann. Så. Och så ska vi försöka få någon form av rakhet här. Så att det går att göra så här. Tänkte jag. Så. Nu då. Så där blir det idag. Så blir det idag. Tusen tack. Ja, hoppas att ni har en riktigt härlig tredje advent nu då. Nu ska jag springa in och käka lite mat och sen tror jag att jag ska joina Anna på Silis Live.
Vi får se om Anna har fått någon som länkar åt henne. Annars så ska jag sätta mig. Men då behöver jag lite mat i magen. Så. Ska jag rimma? Så stort, stort tack för att ni var med mig idag. Och ha en underbar Lucia. Hoppas att ni har sett lite lucifior och ätit lite pepparkakor. Så kram på er och tack för idag. Ha det bra. Hej då!